Det här är vår första marina nationalpark och den artrikaste platsen i hela Sverige. Här lever nära 12 000 arter. Kosterhavets nationalpark är en av Sveriges 31 nationalparker. Det är det starkaste naturskydd som svensk natur kan få. Enligt Naturvårdsverket ges det bara till de finaste och mest värdefulla områdena i det svenska landskapet. Men här tillåts bottentrålning, en av världens mest destruktiva fiskemetoder. Hur kan det här få fortgå? Så det är en balansfråga helt enkelt mellan nyttjande och skydd hela tiden som vi jobbar med. Och, det är kanske, och vi får egentligen alltid kritik för att vi inte skyddar mer eller vi inte får ett större nyttjande annat där. Och vi är ju den liksom korselden. Då kan vi hitta en lagom balans där alla är lagom nöjda. Inte fullt nöjda, men lagom nöjda. Då har vi kanske gjort ett bra jobb. Det var efter en kompromiss mellan kommuner, yrkesfiskare, länsstyrelsen och forskare som Kosterhavets nationalpark bildades 2009. Forskare hade då länge flaggat för behovet av att skydda dessa unika miljöer. Men i samma hav bedrevs redan ett intensivt räkfiske. När det gäller Kosterhavet så bildades ju den nationalparken med tanke på att man skulle balansera både ett skydd och ett nyttjande där. Och räkfisket i nationalparken rättfärdigas genom att lyfta fram att just forskare, ofta synonyma med Tjärnö marina laboratorium, hävdar att bottentrålning kan kombineras som ett fullgott biologiskt skydd. Detta intygas av Lars Tysklind som sitter som ordförande för fiskekommunerna som driver påverkansarbete för att främja yrkesfiske. Men han sitter samtidigt som ordförande för nationalparkens samförvaltning. Den samlade bilden från Tjärnö är ju att det här fungerar och att de deltar, de ingår i styrgruppen också för samförvaltningen. Och vad gäller det biologiska i Kosterhavet så är det precis det som har prövats. Jag menar vi har forskningen sitter med i samförvaltningen. Forskningen säger att ja, det här har funkat, det här funkar bra. Tjärnö marinbiologiska. Men jag läser flera rapporter och artiklar som istället pekar på bottentrålningens destruktivitet. Och Tjärnös informatör Martin Larsvik skriver till mig att han veteligen inte känner till att bottentrålningens hållbarhet diskuteras vetenskapligt på Tjärnö. Så vilka är då alla dessa forskare som anser att bottentrålning i nationalparken sker hållbart? Det är Kerstin Johannesson. Den forskare som sitter i själva samförvaltningen är ju Kerstin Johannesson. Och forskarna, alltså Kerstin Johannesson och de här när de berättar hur det här har gått till. Jag får bara ett namn. Och det blir tydligt att alla forskare inte håller med. Tvärtom. Jag tror att ska man vara generell då så forskarkår ska inte vara enig. För att då bedriver man inte forskning och utveckling. Men nej, de är inte eniga. Och det ska de inte vara heller. Och vi har träffat henne, forskaren som går i god för att bottentrålningen sker hållbart. Som också var föreståndare för Tjärnö när nationalparken bildades med förutsättningen att bottentrålning skulle tillåtas. Jag frågar henne vad hon menar med att bottentrålningen i Kosterhavet sker hållbart. Hur mycket räkar man tar ut? Det är ju det som förklarar om det är hållbart med tanke på räkbestånden. Så ett hållbart fiske, när jag pratar om hållbart fiske så pratar jag om att räkbestånden inte ska gå ner. Men räkfisket handlar naturligtvis inte bara om räkan i sig utan också om alla andra arter som normalt ska leva i de miljöer där bottentrålning tillåts. I nationalparken lever flera rödlistade sjöpennearter. Och inte bara det. Men sen finns det ju mycket andra aspekter också. Det är ju inte bara sjöpennor man behöver titta på då. Och det är ju kolinlagring och det är sedimentation och det är alla möjliga saker. Om man tittar bara på trålens effekt på sedimentet så att säga, inte på födoväven då, så är det ju ganska stora saker som sker då när man har de här trålborden som plöjer fram. Och det grumlar ju och ligger kvar ganska länge. Så det förändrar ju det hela väldigt mycket. Och dessutom är svensk räka rödlistad av både Artdatabanken och WWF. Och den har förlorat sin MSC-märkning
och saknar kravcertifiering. Inte det besvärande omständigheter för att ändå bejaka bottentrålning i en marin nationalpark? Ja, samtidigt så kan man ju säga att räkan är ju faktiskt ett utav de organismerna idag som tål ett visst fiske därför att vi har så lite fisk i havet. Räkfisket i Kosterhavet sker med mindre trålar än ute i Skagerrak och det är obligatoriskt att använda artselekterande rister. Man har visat oerhört stort ansvar från fiskets sida här i norra Bohuslän faktiskt. Men vi har sett ärren som räktrålarna lämnar efter sig. Här i Gullmarsfjorden, ett annat marint skyddat område, där trålarna är ännu mindre än i nationalparken. Och spåren är djupa, utbredda och bottnarna närmast livlösa. Så varför fiskas räkan just i nationalparken, i Sveriges artrikaste och mest skyddsvärda hav? Det måste väl finnas andra ställen man kan tråla räka på? Ja, nu ska vi komma ihåg att det är ju inte på liksom hela områdena man trålar heller, utan det är ju vissa områden helt enkelt. Alltså vissa områden utnyttjas för trålning, andra områden är skyddade för att värna om den biologiska mångfalden då. Och det sker ju hela tiden att man har trålfria områden och så här, så att det får ju bara bedrivas på mjukbottnar då. Och att man ändå har så stora områden som är skyddade så att det går att samsas om det liksom. Hur stora är de områdena? Har du någon? Jag kan inte på raken säga hur många procent. Men när vi tittar på vilka områden som verkligen är trålskyddade i nationalparken så rör det sig om några ytterst små utspridda fläckar. Det är rödmarkerade i bilden. Det är några få procent av nationalparkens totala yta. Förbuden är endast koncentrerade till de unika ögonkorallrev som finns i området. Varför omfattar förbudet inte större områden? Alltså de områden som hade varit trålade i 100 år, de var ju redan lite grann som plöjda potatisåkrar. Det är Länsstyrelsen i Västra Götalands län som driver nationalparken. De har i sin strategi för skydd och förvaltning lyft upp så kallade sjöpennebottnar som en av de mest prioriterade att bevara. Det är den typ av bottenhabitat som får mest illa av bottentrålning och man fastslår också att bottentrålning är ett av de största hoten mot de samma. Och man skriver att man successivt ska minska negativ miljöpåverkan från bottentrålning genom att föreslå att fler områden skyddas och genom att verka för att kvoter ska fördelas till andra fiskemetoder. Men nu när riksdagen klubbat igenom ett bottentrålförbud i marina skyddade områden som ska börja gälla den 1 juli 2026 vill samma länsstyrelse göra undantag från förbudet. De vill tillåta bottentrålning i den nationalpark de själva förvaltar. Finns det ju en väldigt gemensam politisk tanke om att försöka bevara det småskaliga fisket. Och pratade med kommunerna i Bohuslän, norra Bohuslän utanför Koster och annat där, Strömstad och så vidare, så vill de ju gärna ha kvar det småskaliga fisket som fiskar i lokalt och regionalt i området också. Det är kulturellt. Det är historiskt. Vi kan göra Bohuslän till ett sommarland om vi vill. Men om vi vill ha någonting som liknar det gamla Bohuslän kvar, då är ju fisket en central del. Och det är ju mycket för att man vill ha levande hamnar kvar och man vill ha att det ska hända någonting som kan dra turister och annat också i området där. Sen tycker inte jag tycker avvägningen för mig det är det här att jag vill ha kvar ett lokalt yrkesfiske. För det betyder väldigt mycket för de bohuslänska samhällena. Och då priset vi får betala för det då, det är bland annat att tillåta bottentrålning. Så om man nu ändrar på det då så är det ett svek från politikerna faktiskt. Och då kommer man inte ihåg historien som faktiskt skapade Sveriges första nationalpark. Vissa saker som jag säger kan jag säga med tyngd av professor i marinekologi och då handlar det om biologiska saker. Men sen är det ju helt andra saker när jag säger värderingar. Jag vill fortsätta äta räkor, eller jag tycker svenska folket kan få fortsätta äta räkor. Det är ju inte en biologisk ståndpunkt utan det är ju en värderingsfråga. Och det är en viktig inkomstkälla då för det lokala yrkesfisket. Nästan den enda inkomstkällan som finns kvar. Men inte ens ur ett krasst ekonomiskt perspektiv är räkfisket hållbart.
Näringen är inte självbärande. Den är kraftigt subventionerad, bland annat med klimatskadliga bränslebidrag. Det är en samhällsekonomisk förlustaffär. Så det här är ju ett dilemma och vad politiken kanske inte är medveten om alla gånger, det är ju att det småskaliga fisket har ju lönsamhetsproblem. Men så länge det är någon som vill utföra det så försöker vi ju hantera och förvalta det fisket också på bästa sätt. Om Havs- och vattenmyndigheten kan påvisa att fisket i nationalparken sker utan att motverka det befintliga skyddets syfte, kommer de kunna göra undantag från det bottentrålningsförbud som ska börja gälla i sommar. Och jag tror nog att vi i Kosterområdet kommer se att det finns chans att få dispens, för att det fisket som förekommer här nu är ju utav den naturen att man kan inte särskilt påverka negativt. Med föresatsen att det inte skulle blivit en nationalpark om man inte kunde lova fortsatt bottentrålning, så har premisserna för en park som återställer och långsiktigt skyddar Sveriges artrikaste miljö grumlats betänkligt. Det blir en retorik som förpassar nationalparken till en pappersprodukt, väldigt långt ifrån Naturvårdsverkets nationalparksdoktrin, det starkaste skydd som svensk natur kan få.